Hej och välkomna till min kanal Swedish Mansion. Idag tänkte jag ta upp lite grann hur man spacklar gipstak. Och speciellt när man har hur man spacklar ändskarvar, när man har en rak skur eller kant istället för de här försänkta. Som oftast finns på de här längsgående sidorna. Så nu tycker jag att vi kör igång på en gång. Vad vi behöver göra nu är att skära ur det här skarven här. 45 grader på båda skivorna, halva tjockleken ner på skivan och spackla den först. Ja, nu kan du se att jag skur ut den här änden på skivan. Normalt så är det visst lättare att skära den på plats på gipsbänken, men i det här fallet blev det i taket. Man kommer att behöva spackla två gånger den här skarven. För den sjunker in. Nu är steg 1 och 2 gjort. Vi har skärt ur själva ändskarvarna och lagt i spackel. Och sen har vi limmat dit pappremsan då. Så nu återstår att spackla över remsan. Det spacklet ska vi använda, det är lätt handspackel. Så vi ska spackla över pappremsan och det är inköp på Byggbax. Det fungerar perfekt. Då kör vi igång. Spackla lite brett så man täcker pappremsen och åker på antagligen 2 gånger. Jag ser när jag kört med klister, spacklet och lagt remsan på långskarvarna här. Och det lyser igenom som ni ser så man får lägga på lite tjocka på lager nummer 2. Man kommer att ta på 3 lager, det kommer att bli så. Jag tänkte visa en liten teknik här. Här har vi ju pappremsen med ditt klister då. Jag brukar köra på den här ledden för att bygga lite nivå. För drar du av längs efter så kommer pappremsan fram igen då, som det inte är en försänkt gipskant. Så därför lär vi köra så här för att spackla ut. Så där. Det är inte svårare än så här. Nu vet ni hur ni gör när ni spacklar ett gipstak. Kom ihåg att prenumerera så kommer jag tillbaka.